Hallå där! Varmt välkommen till ett nytt avsnitt i ifrån Anders förråd. Och del 3 i serien kring eh, ihopsättning av den här eh, lilla godingen. En eh, Suzuki K50-motor. Ja, nu är det inte jättemycket kvar här innan vi är i hamn. Så att vi är verkligen på eh, ja, slutrakan kan, kan man säga här då. Det är kopplingskar och det är växelförare och lite sånt eh, smått och gott här. Och fjädret i kicken som vi ska montera här eh, idag. Och sen är vi eh, ja, i stort sett färdiga. Men eh, vi kör igång på en gång och vi ska börja med att montera stoppet här. Stoppet, ja det är ju det som egentligen gör att när man trycker på pedalen så klickar liksom växeln i. Annars så går ju liksom lådan väldigt mjukt emellan dreven och det är svårt att få dem mellan till exempel ettan till tvåan och tvåan till trean med distinkta och bestämda lägen. Så det hjälper stoppet till med. Och det består dels av den här armen med det här lilla ja, snurrande hjulet här framme. Det är en fjäder. Och sen är det en bricka och en sån här specialskruv med en liten upphöjning här på för att hålla det här på, på plats. Och den ska sitta kan man säga. Det finns ju två spår här på växelföraren och det ska sitta i det yttersta här då, i framkant. Och sen så kommer sen då växelföraren här i nederkant. Men om vi börjar här med fjädern så ska den sitta fast i det lilla hålet som är där. Och jag tror inte att det spelar någon roll men jag sätter dit den så som jag tog loss den och det var med den ena öppningen på fjädern från undersidan och upp. Så att jag sätter fast den från undersidan och upp här igenom. Så! Och sen vet jag inte. Jag tycker att det är lättare att föra in fjädern före. Jag sätter fast den här här uppe och sen liksom tvingar det här upp. På plats. Det, är, det är lite olika. Jag, jag försökte här att man tar i fjädern efteråt och det har varit lite lite småbökigt. Så att jag börjar här med skruven så ska den igenom först. Och sen ska brickan i på baksidan. Och sen tänker jag att vi försöker att trixa in den här i hålet där. Så! Och sen så upp med alltihopa här emot Sen ska då, det är nu det tröga kommer här för den ska ju liksom in i sitt spår där. Och sen får man ge det här lite, lite hjälp. Och sen bara skruva ner det här. Nej, vi gör tvärtom. Vi skruvar fast den lite grann i hålet först. Och sen så tvingar vi ner den här. Tvingar vi ner den på plats. Nu då ska vi se. Så. Och sen så skruvar jag bara ner skruven här uppe. Då ska vi ta kicken. Och den består här utav dels returfjädern. Vi har den här plattan. Vi har den här ja, plaststyrningen kan man väl kalla det för. Och så här också en Och Plattan här ja, den ska sitta här längst in på kickaxeln. Sen ska vi dit med segersäkringen här en bit in. Och sen då. så Fjädern här den har ju två ändar. Den här delen som är här med den här splinter, om man säger i mitten. Den ska in i ett spår här som går rätt tvärs igenom kickaxeln. Och sen hade jag, ja jag fick fundera en liten stund innan jag kom på det här. men Den här delen som är här. Den ska in i det hålet som är här nere. Och sen får man liksom vrida då fjädern för att få spänsten. Och sen då trycka in den här i det genomgående hålet för att få liksom spänsten att vilja returnera då. Men vi börjar här med plattan och den har ju, ja, den har ju två delar. Man kan säga att den här med den här lilla plöppen här nere, den ska liksom ligga ner mot eh, motorn så. Och jag tror också att, jag ska låta det vara osagt, men jag tror att den här ska ligga på, ja, den passar ju bara på insidan här sen. När, eh, när fjärden kommer på plats. Så först på med den och sen ska vi dit med segersäkringen. Och det sitter ett, ett hål här. Låt oss titta från en annan vinkel hur det här ser ut. Här är nere sitter, sitter spåret som segersäkringen ska ner i. Och Jag vet inte om det här är rätt monteringsfölj men vi går lite på känsla här. Så bara ner med den i sitt spår. där. Och sen kan man alltid snurra lite på den här och trycka lite grann så att man känner att såna här grejer sitter, sitter på plats i sitt spår. Det är lätt att en del av de här brukar komma lite grann utanför. Och känner man på dem så här och viggar lite fram och tillbaka så brukar de klicka på plats. Så då kommer returfjädern här. Då tar jag den delen här, ska ner i det lilla hålet som är där nedanför. Och här kan man säga att jag lägger in axeln på ja, den vänstra sidan här av Splinter. för vi ska liksom böja upp den här sen och sen få in den igenom för att få spänst. Så att jag börjar med att jag sätter in den i hålet där nere. så där Och sen så hämtar jag, ja, tar en polygrip eller någonting och så bänder jag upp det här för att få in det här på eh, andra sidan och det här kan ju kännas lite. Det kan ju bli lite småmåret här. Jag jobbar med vänsterhanden här men man får så spänna upp detta och sen och det är Och sen in med den. Kom igen nu då. Ja du. Tjuvens. Där kom den på plats. Och sen bara rikt in den här. Hela vägen. Nu ploppar den nu sitt spår här nere i den här plattan i botten. Så här kan man behöva gå och vigga lite fram och tillbaka. Så att allt det här hamnar rätt. Men jag börjar med att jag tar i den helt i sitt spår här uppe. Sådär. Och sen det sista här så kommer den här styrningen här som håller allt det här lite på plats. Och den är liksom korna kan man säga. och korna, den ska vara inåt motorn. Och spåret är för fjädern här eller för den här delen här i mitten. Så ymmar den så bara där. Och jag tror bara att den ska ligga så här egentligen. Jag tror inte att den har. Den ska sätta fast på något sätt. För sen så kommer ju den yttre kåpan på här och täcker över. Jag ska se om jag hittar en kickaxel så ska vi ta och testa här bara. Så nu kommer det ju inte att röra sig här framme för vi har ju inga kopplingskorgar och sånt påkopplat här. Men vi ska se att det rör sig här i alla fall då. Så amen, ner och så. Perfekt. Returnera tillbaka följsamt och fint. Så start där och så upp igen. Kanon! Växelföraren eller ja, växelspaken egentligen. Den består ju här av axeln. Här sitter då ja, fotpedalen fast. Tvärs igenom motorn går axeln. Och sen här då som hackar på de här piggarna som vi pratat om här. Det är då den här, ja, de här två hakarna som är här då. Viktigt här att man kontrollerar så att de här två hakarna är liksom skarpa här. Bör de här bli lite, lite runda? Eller liksom, ja. Att de, inte, att de här kanterna här inte, inte är så här spetsiga. Då är det bättre att byta den här. För Annars kommer det bli jobbigt eller svårt att liksom få in lägena för då är det lätt att den inte hockar fast i de här piggarna som vi kikade på i förra avsnittet. Och liksom hoppar över det här. så att De här de ska vara så här vassa och goa. Men nu kommer jag på att jag har ramlat lite i fällan för att den ska ju in här bakom den här, det här stoppet och det blir svårt här när det här sitter i vägen. Så att här var jag lite väl snabb på att montera detta. Så att jag lossar bara på skruven här uppe igen. Så vi kan lägga upp den här bara ovanför växelklockan här. Sen kan vi ta och föra in växelföran. Jag lossar på stoppet helt här så blir det lättare för oss. Här i nederkant så sitter det en fjäder här på baksidan och här sitter också en Distans. Den här fjädern den är liksom till för att ja, växelspaken om man säger då ska liksom klicka tillbaka till mitten när man har växlat då, så att den lägger sig liksom i, i, i mittenläge kan man säga. Och den ska på här nere på den piggen som är här. Här nere sitter hålet för genomgående genom motor Och jag börjar här faktiskt med att jag lägger lite lite. Ja, man tar vad man haver. Jag kör vanlig multispray här bara motorolja eller vad man har liksom. Det är inte så noga här. Det är bara så att den packboxen på andra sidan där får lite smörjning och så när det här liksom ska ska igenom där. Så att jag trixar in den. Den här delen här. Ja, den ska ju bara uppåt här, men den sätter vi inte fast först utan vi bara tar igenom den här igenom motorn här så att den kommer ut på andra sidan. Så som jag putter på så ska den komma ut här. Här får man bygga lite fram och tillbaka så man är lite, lite småförsiktig här med, med packboxen där. Här gör ju smörjningen gött alltså. Så som att det pajar packboxen här. Så, där kommer den ut. där. Nu ska vi rikta upp växelföraren här och fjädern på andra sidan. Så, två grejer. Den här ska då in i det understa spåret här närmast motorn. Och sen så ska då, av ja, den här mellan eller spåret här emellan ska på piggen här nere då. Så att jag håller den denna så. Och sen så bara trycker jag det här. Neråt så att jag får in fjädern där emellan. Och sen så får man bara känna här uppe. När man liksom kommer. När man kommer rätt här uppe. Jag får vigga där på plats liksom. Där. Där smäller den till. Vet du. Nu ligger den fint i sitt spår där. Och vi kan också känna här att den... Nu är det så mycket motstånd förmodligen så att... Ja, nej. Den orkar inte att växla här med min handkraft. Nu ska vi ta och montera tillbaka stoppet här igen i framkant i det yttersta spåret. Så är vi klara här med växeldelarna. Då ska vi ta och plocka isär kopplingen och kika lite granna på dess olika komponenter. Vi tar dem steg för steg här så som de sitter. Och det första då, när det här är monterat på maskinen det är den här tryckplattan och den sitter löst. Man kan säga det att det kommer när man aktiverar kopplingen då kommer det en, en liten liten stång kan man säga och trycker här i mitten då. Som gör att den här trycker ihop hela lamellpaketet och frikopplar eh, motorn. Så där har vi eh, den. Sen så sitter det då en eh, mutter runt axeln. Här. Sen sitter det en eh, bricka som ser ut så här. Den här fattades förresten i eh, den här kopplingen. Men den hade jag som tur var eh, en extra i mina lodder. Och sen kommer det en eh, låsbricka här under det. Och sen är det egentligen bara att plocka hela, hela lamellpaketet här och fjädrar och allting. Det sitter rätt i korgen här så det kan man bara dra rätt upp egentligen då. Så den ska vi ta och plocka isär alldeles strax. Här i botten så sitter uttrampningslagret kan man säga då. Och det består utav ja, egentligen tre brickor då. Vi ska kika lite närmare på de här. Men korgen här, ja, den är bara en enda stor solid del. så här. det består av två stycken planbrickor som ligger som, kan man säga, ja, det är som en sandwich det här. Med liksom som ost och skinka här i, här i mitten. Så två, två halver här då. Och sen i mitten en sån här bricka med små rullar på. Och de här har lite olika storlek som vi, som vi kan se här. Den ena kan inte jag dimensionerna i skallen men vi kan ju se att innerdiametern är lite lite större på den ena. Och den med stor innerdiameter den ska ligga närmast motorn sen. Det är lätt att få växla de här två men då fungerar inte kopplingen. Så det ska vi vara lite extra obs på sen. För då får vi se hela lamellpaketet här och få loss eh, stålringar och sånt, så lossar man på de eh, de Philips skruvarna som, eh, som sitter här. Så att, låt oss göra det. På de här skruvarna så är det PH2 som grepp och eh, inget annat. Nej, jag, eh, jag bytte faktiskt ett par av de här eh, skruvarna här också för de var, de var helt slut alltså. Jag tänkte först att jag kommer inte att få loss dem men eh, jag hade lite rötare där så att eh, det fick jag faktiskt. Så att Det är bara att lossa på de här hela vägen och ju mer man lossar ja, desto mer så kommer tryckplattan här att lyfta på så här. Och så sitter fjädrarna här under sen. En under varje skruv. Så att vi lossar bara de här lugnt och försiktigt rätt upp. Så där kommer sista skruven. Och sen är det bara att lyfta hela den här plattan rätt upp. Och simsalabim här sitter då alla Fjädrarna och de är likadana allihopa här så att eh, de är bara att ta rätt upp. och Jag har ingen aning om de här ska ha någon viss spänst eller så där vad som skiljer en gammal fjäder mot eh, en ny. Hur man känner någon skillnad. Jag har jämfört det här till exempel med eh, ventilfjädrarna på Brigg till exempel. Oh, oh, oh. Även om jag har satt dit nya fjädrar så har jag inte märkt någon större skillnad så att eh, jag återvänder här eh, de gamla. Det man kan göra här, det, är, och det läste jag faktiskt i den här bloggen som jag länkar till i beskrivningen. Det är att om man till exempel har trimmat eller vill ha lite mera tryck i, i, i den här för att säker att den inte börjar glida om man har trimmat då. Det är att lägga brickor här i, i nederkant för då får detta lite, lite mera spänst. Men nu är det bara att ta isär hela paketet här. Så att om jag tar på andra sidan då så är det bara att lyfta hela det här paketet. Rätt upp. Sådär. Sitter, sitter då skruvhålen där. Och sen är det bara att lyfta av stålringarna här då. Så här kommer stålring. Och så har vi lamell. Och så ligger de här som en enda god baguette här. Då är allt på kopplingen nerplockat. Det här är de delarna som, som är. Och det man ska kolla efter. Ja. Det är ju först då att lamellerna inte är för slitna Och det sitter ju, jag tror kameran kan fånga det. Det sitter liksom så små åsar här kan man, kan man säga då. Och de här ser nästan nästan nya ut, de ser inte speciellt använda. Det ska liksom vara en liten upphöjning på de här på någon, jag vet inte, någon halv millimeter kanske eller någonting sånt där. Då ser då är de fina. Så att man får bara göra rent de här grejerna och det kan vara så att om motorn till exempel har stått länge med olja i sig. Ja, då har ju oljan förmåga att börja att klibba. Så då kan det här sitta liksom ihopklibbat. Men det man får göra då det är bara liksom att bända isär det och göra rent det. Så brukar sakerna fungera att, eh, att återanvända. Så att låt oss ta och montera ihop hela klabbet här igen. Det jag börjar med är att jag tar fram den här mittendelen på kopplingen här. Så ska vi föra på grejerna här. Och hur ska de här grejerna sitta då? Ja, alltså det är väldigt tydligt i sprängskissen. Det var så jag började kolla. Men det är ju det att det är ju fyra stålringar och det är ju tre stycken lameller. Så man kan säga att man ska börja och avsluta med stålring. Man ska också kolla så att de här är liksom raka och inte skeva eller på något sätt. För då får man ta och byta dem. Men vi börjar här då med en stålring först. Och det här kan bara sitta på ett sätt. Det passar bara liksom. Man får bara gå här tills, tills, den, tills den går på liksom. Så och sen på med en lamell och den kan sitta åt vilket håll som helst. På med den. Sen på med en stor till. Sen på med en Sen på med storring. Lamell. Och sen här som lök på laxen så avslutar vi med en stålring till. Nu ska vi montera på lamellpaketet här på ja, den här delen med fjädrarna. Och här kommer en, en viktig grej som jag har själv faktiskt erfarit och det blev helgalet. Och det märkte jag först när jag hade monterat kopplingen. Och det var det att om man liksom vänder det här paketet. Det ska ju liksom vändas ner mot detta. På, på så man säger då va. Och gör man det här bara sätter ner den här. Ja då är det risk att den sista stålringen här när man liksom sänker ner den. Att den hamnar lite på sniskan här. Liksom lite utanför så och så drar man ihop alltihopa och så ligger inte den rätt i spåret här. Och då kommer det inte kopplingen att kunna och dra isär det här. Det, det har jag erfart. och ja Det var en sån där halvrolig upplevelse. Så det som jag gör det är att jag håller denna liksom upp och ner och så tar jag på denna. Om man säger uppifrån då istället för att sänka ner det här paketet. Ja, ni ser bara man rör den så flyttar sig detta. Så att jag håller detta i vänsterhanden. Och så på med dig och sen bara sänker jag ner den här och den kan sitta hur som helst. Så Jag tar den över så och sen så håller jag detta. Och sen kan vi, kan vi vända och så kan vi smaka dit fjädrarna. Så på med fjädrarna där. Jag tror inte det spelar någon roll åt vilket håll de här sitter. Det är nog bara att smaka dit dem. Så och sen på med plattan här bara. Se till så att fjädrarna kommer på insidan här bara. där. Och sen är det bara att ja, hålla det här och så trycka dit eh, skruvarna och de tar liksom lite granna här i eh, i det översta läget. Så jag skruvar ner ett par stycken här bara så att plattan centrerar sig och sen så drar vi ner allting stilla och lugnt här bara. Så då är skruvarna bara lätt neddragna, precis bara ett par varv. Här kommer ett tips som här ramlar jag också i fällan första gången och det vi kan se här nu ja det är ju att liksom Lamellerna ligger ju lite huller om buller. Och det här ska ju in i korgen här sen i de här hålen som är här. Så att det som jag brukar göra här nu. För här ramlade jag i fällan. Det är att jag först centrerar upp lamellerna så att de ligger ja, Liksom varandra så här. Och sen så tar jag och sätter fast den i korgen. Och sen så drar jag åt för att då vet jag det att när vi ska montera det här sen på motorn, ja, då passar det här liksom. Så att Ner med det i korgen där, så att de här ligger på kanterna så fint i sina små spår där. Och sen så kan vi dra eh, ner skruvarna här nu. Då vet vi att allting kommer att eh, passa. Hur hårt ska man eh, dra det här då? Ja, samma sak här. Lagom. Man känner liksom, de här de, de går ju liksom neråt tills fjädrarna är ihop. Och sen så niger det bara och sätter sig. Det satt något så in i bölen det här alltså. Så att jag hade svårt att få bort det och tänkte att ja, hela korgen kommer att bli kasserad här nu. Men det behöver inte sitta så himla hårt. Det här är ju en, två, tre, fyra, fem, sex skruvar. Och jag tror att det här är M6 liksom. Varje sån här skruv tål ett och ett halvt ton liksom, i, i, i dragkraft. Och det är sex stycken. Man behöver inte dra det här så så behöver den svart. utan vi bara drar ner det här lugnt och stilla och sen det sista när vi känner att att de sätter sig så bara känner vi lite granna med med handen det sista. Så. Nu sitter alla skruvarna här. Det är alltid gött att gå lite det sista och bara känna för hand så här. Så och nu kan vi också när vi har dragit fast det här i korgen så här så kan man enkelt bara plocka upp det här liksom. Då, då ligger allting i linje med, med varandra. Låt oss ta och montera på korgen här nu och allting på motorn. första vi tar här det är korgen. Man kan säga att här nere, och så titta lite närmare här ska vi se. Här nere sitter ju ja, fyra stycken fnuttar här på det drevet som vi liksom slog på plats och de ska passa in här då i de här fyra stycken hakarna som är här. Men, det brukar lösa så här bara man går lite lugnt och stilla här mot eh, drevet här. Och det här är ju så gött med snedkugg. Det, det, det gillar jag. Det blir så fint, så tyst och gött när man när man gör det. Jag gör faktiskt så att jag lägger lite multispray på de här eh, grejerna här. För att den här motorn ska eh, stå sen lite granna innan den används. Jag bara lägger lite, lite så här på här, så att det får lite, lite smörjning. Så och sen ner med och Sen får man ju ta den lite och snurra den på plats här då som att det är Snekugg Ska vi se. Så där. Ja, där ser den ut faktiskt att vara på. Jag ska se här. Den borde komma lite längre in tror jag. Jag får prova det. en gång till här ska vi se. Där på plats. Nu är hakarna i. och Det man kan se när den är på plats, det är det att här ligger axeln lite, lite. Ja, alltså korgen ligger lite nedanför då axeln som kommer ut här från motorn. Då ligger det perfekt. Nu ska vi ta utrampningslagret Och här är det ju viktigt då att vi lägger det här rätt. Så den brickan som ska ligga mot här. Det är den som är, nu har inte jag dimension i huvudet, men den är både tunnare och den har en större innerdiameter. Så först bommar den där. och Jag tror inte vi ska se om, om den andra passar, B -b bara för skojs skull. Ja, alltså. Den ska ju ligga på den lilla kanten som är här nere och täcka om man säger då. Visst, det är. De här går att vända fel men när de ligger rätt ja, då, liksom, då går den ner hela vägen här och täcker fint på utsidan här och den där lilla kanten på axeln. Så först på med den tunna brickan med stor ytterdiameter. Sen på med den brickan med de här små rullarna på här. Jag ger även det här lite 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 gör här bara så. Det gör ingenting om man smörjer det här. Hela det här partiet ligger ju sen och får olja på sig så att det är inga, inga konstigheter. Och sen på med den andra brickan då som är tjockare och med en mindre innerdiameter. På med den där. Då kan man känna här att det här snurrar fint. Och det är ju det här som tar upp hela kraften här när motorn då är frikopplad. Så det här det rullar gött. Då tar vi hela lamellpaketet här. Smackar på det. Så Det är ju bara att snurra på eh, på plats. Och här är det gött då att man har linat upp det här och dragit fast där inne i korgen. För nu så ramlar detta bara på, eh, på plats där. Så. Här inne då. Det första som ska ligga in mot kopplingen. Det är den här eh, låsbrickan. Så. Sen ska det vara den här lilla specialbrickan som jag nämnde. Den saknades faktiskt här när jag plockade ner detta och det kan man se här på den här muttern här att den har ju fått en del stryk här och märken från den här brickan här. Men sak samma, nu ska vi smaka dit till rätt. Här är den brickan som ska ligga upp mot muttern. Då. Så först på med låsbrickan. Sen på med den här ja, specialbrickan här, man ska kalla den för. På med den så. Och sen på med Sen på med muttern. Ja, hur hårt ska den här muttern sitta nu då? Ja, det är tjyven. Jag har inte hittat någon spec för detta utan vi går på känsla här helt enkelt. Det jag har gjort är att jag tagit hylsa 22 och så har jag satt ner mutterknackaren på det lägsta. Den är, den är brutal den här maskinen. Så här kan man dra gängorna om man ökar på för mycket. Så att Det lägsta på denna och sen bara ett par Ugga Ugga här så blir det kanon. När jag lossade det här. Då fick jag sätta upp den här på tvåan och det är bra ös den. Och den stod och jobbade länge. Så det här, det satt också något så in i bänken och det behöver det. Det behöver det inte göra utan nummer ett här bara på denna och så ett par Ugga Ugga på här så blir det kanon. Så, perfekt. Jag tänker jag tar och dönar på. Jag tar vanlig multispray här bara. Och så lägger jag lite lite granna på alla ytor här nu. För den här motorn den ska ju stå här som en reserv. Och jag vet inte när den kommer att användas. Så jag bara lägger lite lite granna här på de olika ytorna så att det ligger smort här och gött. Och så ska vi ta sen och smacka på packningen här nu och förgasarkåpan om man säger så. Jag tänker vi döna på lite silikon även på den här sidan som är här. Så jag bara lägger ut lite genna så här. Och sen så går jag med fingret bara och lägger ett tunt tunt eh, lager bara på eh, båda sidor av packningen. Så här kommer packningen och den kan bara sitta på ett håll. Så vi dörrar in den här. Över kopplingskorgen. Sen får man bara ta och... Sitter den en styrpinne här nere kan man säga så den ska över. Och samma sak här. I denna änden sitter också en liten styrpinne här. Och sen får man bara gå liksom och... Centrera upp så att man får hålen gött här. Och här hjälper ju silikonet till då liksom att lägga det här lite på plats så att det ligger stilla. Så man kan liksom gå och trycka lite jämna lite så här så... Fastnar packningen på här och sen kan man bara flytta det här så man får alla hålen. Sådär gott centrerade. Nu ska vi smacka på sidokåpan här. Men först så ska vi ta tryckplattan här. Så vi inte glömmer den. Lägger den på plats. Där! Kolla på sidokåpan här och den den är faktiskt i fint skick. Den här köpte jag på Tradera. Ett par saker jag noterade här. Det första det är det att jag har smakat dit packboxen då som ska ligga här igenom ska ju då den här lilla ja, gängstången kan man säga då som trycker på tryckplattan gå. Så där är en ny packbox där. Samma sak här till Kicken, också en ny packbox. Och sen tittar jag på packningen här till ridventilen Och den ser riktigt, riktigt fin ut. Jag tror att vi låter den faktiskt sitta kvar här. Så vi ska montera dit ridventilen här nu. Men ett saker här. En grej till här. Nu kommer inte det att påverka prestandan men alltså. Åh, kolla ut. Man har ju försökt att å, borra den här ut. Hur god är den då? Samma så från det hållet här man har man också försökt att borra. Alltså varför gör man så liksom? Såna här fina originalgrejer. Hålla på att borra i det Ja ja, man har i alla fall tagit sig förnuft till fånga och, och, och slutat här i alla fall. Det, det, det det. kommer inte att påverka eh, prestandan någonting. Så det här kommer att bli eh, kanon. Det var tur att man slutade i tid. Jag menar, vill man trimma så kör en 16 mm då. Så från början slipper man hålla på med sådana här dumheter. Enligt mig i alla fall. Men låt oss ta och eh, smaka dit eh, reedventilen och sen ska vi ta och döna på eh, sidan här. Reedventilen här den ser eh, riktigt riktigt eh, fin ut. Membranet här ser ja, det ser i princip nytt ut. Den här tror jag är knappt använd. Och den ska då sitta med ja, den här flärpen om man säger det här då. Framåt mot ja, liksom framkanten. Och jag tog lite, lite packningssilikon även och la på här. Så jag bara centrerar upp den så. Och sen är det två stycken försänkta eh, Philips skruvar här. Så jag bara drar ner dem här. Och så även de här drar jag så där lite lätt lagom bara. Lägger lite multispray här på kickaxeln så att packboxen går över fint. Samma sak det tar jag och lägger lite lite gör även här bara så den får lite smörjning. Och sen ska det bara vara och ja, döna den här rätt ner egentligen bara här. Så man får ju sikta in reventilen här bara här i här men det här är bara att försiktigt försiktigt trycka på här så ska det här ska det här gå fint. Så ja, där är den på plats. Det som kan ge lite lite motstånd det är packboxen här emot kicken. Men ja, nu, nu ligger den fint och tätt emot här. Nu ska, ta, nu ska vi ta skruvarna här på denna sidan. Ja, och Det jag har gjort här, när jag plockade ner. Det var ju också en sån här otroligt <går> snygg skiss. Vissa är 40, andra är 80, några är 25 och så vidare. Så att Jag matchar upp med de skruvarna som är, som är kvar här helt enkelt bara. Och så sätter jag in dem i höljena här och så drar vi ner det här stilla och fint bara. Det sista vi ska montera nu det är insatsen här och det som trycker på tryckplattan för att frikoppla motorn. Och det består av dels den här insatsen som går in här. I den så sitter det som en, ja, som en korkskruv kan man, kan man säga. Och i korkskruven så har man den här gängstången som skruvas in här. Och sen ligger då och trycker på Plattan här inne. På utsidan här av korgskruven så har man ett här stag. Det här är eftermarknad. Vi kommer till det alldeles strax. Och sen då här i så går så att säga, själva nippen och sen så går vajern upp till handtaget. Så när man då drar i handtaget, ja, då går korgskruven inåt. Gängstången trycker då på tryckplattan och motorn frikopplas. Och, ja, då tänker man ju så här kanske när man renoverar en motor så här att eh, Men då tar vi och eh, byter de här eh, grejerna. Så att, eh, jag köpte hem en sån här eh, ja, eftermarknad bara för då att se på skillnaden och eh, Ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Om vi tittar på, eh, vi tittar på den här. Det här är originalinsatsen här då. I mitt. Det är ju metall på utsidan och så är det då plast här inne. Och Även den här är original. Vi sätter in den här till, till hälften här ungefär och så tar vi och viggar på den här bara ska vi se. Alltså visst, det är ett litet, litet spel i, eh, i den här. Lite granna måste det vara annars så blir det ju gödtrökt på den här och liksom gå fram och tillbaka här. Men det är ju ändå relativt lite när vi tar upp den ganska så långt här. Ska vi ta och titta här på eh, eftermarknadsdelen. Ja, det här är, ja det är helt otroligt. Tar upp den så, och kollar vi här. Alltså den sitter knappt i liksom. Det här det är, det är rena dyngan alltså. Om man, om man frågar mig. Vi kommer att återanvända originaldelarna här. Det här den här är 30 år gammal och den är, den är i kanonfint skick. Alltså jag fattar inte hur man kan sälja sån här, sånt här krafts. alltså. Att man som leverantör inte säger till sina leverantörer att vet du vad kära leverantör Våra kunder de kommer att klaga på det här. Det här är Det här är för dåligt. I det här den kvalitetsnivån som man har på eftermarknadsdelar idag så Ja nej, då finns det verkligen ingenting annat än, än, än att köpa dyra originaldelar för det här Det är rena skräpet alltså. Det åker rätt i, i äh, bingen. Det är pinsamt dåligt. Nu blir jag Ja nu blir jag upprörd. <laughs> Nåväl. Tillbaka till insatsen. Det första vi ska börja med här det är att sätta dit den här. Och man kan säga att ja, på ett sätt så sitter den okej. Okay, och på det andra sättet så linas hålen upp. Ja, nästan liksom. Man, man märker skillnaden här när de är helt, helt för. Annars så ligger de lite lite snett. Så om man bara, man bara vrider på den här så så ser man när de, de hamnar fint. Det gör den där. Så att jag börjar med att jag skruvar fast den med eh, två stycken skruv här bara. Då ska vi montera dit eh, kostskruven här och eh, den här gängstången. Och, eh, ja, normalt sett så ska ju den skruvas i från det här hållet då. Men eh, det går inte för att gängorna är så kassa här i, i, på inloppet här på den här delen här på eftermarknadsgrejen. Att jag får ta den här från baksidan. Spelar ju egentligen ingen roll men eh, Ja, det säger ju allt om kvalitetsnivån på den här grejen. Nåväl, jag skruvar ut den så långt den går här. En bit så. Sen så bara dönar jag ner den här emot. Och detta skruvas ju då motsols in. Så kommer den där. Och sen så ska vi justera den här för att den här kan man säga. Ja, staget här för att hålla vajern sen. Den ska ligga ungefär oh, någonstans här på mitten. Kan man, kan, man, kan man säga då och passa in i det spåret som är här. Och sen ska det också gå en fjäder här ner hit för att dra tillbaka det här. Den har inte jag så den får jag införskaffa. Men jag tänker mig att vi justerar den här lite lite granna. Och det man gör ja, det är att man skruvar på, på den här. Och ju mer man skruvar på den ja, då ändrar sig då då går korkskruven utåt. Så man får det här i i linje så vi fortsätter att skruva lite grann på den tills den här hamnar ungefär på mitten. Vi kan ju se att den går ju, ja, den går ju utåt då. Så vi slänger på den här sen. Men vi kan faktiskt ta och testa kopplingen här bara och se så att, så att den liksom svarar. Så jag tar bara en eh, skiftnyckel här och så lägger jag bara den, eh, lägger bara den över så här. Så och så fejkar vi här att vi ungefär som en vajer. Och så, Spänner vi. Jajamän, den går in fint här. Man känner liksom att det dras isär i fjädrarna och sen går tillbaka. Så att ja, det här det blir kanon. Så tar vi på det här löv -tunna plåten här till, till stag. Får vi ha det så länge. Sätter vi på den där. På här ska det en bricka. Bara över här. Så. Och sen på med en eh, mutter. Och det här går ju alltid som sagt att justera sen. Dels så justerar man ju här i eh, ovankant här sen på eh, justerskruven här för att få rätt spänst. Och också det här kan man ju justera sen när det här sitter. När allting är eh, monterat. Så jag bara för in den här. Oh, lossnar det här här. Bara för in den här i sitt stag. Så där, så jag håller den. Så, på med brickan där. Och sen på med eh, skruven. Och som en sista liten grädde på moset här eller lök på laxen så smackar jag bara dit de här eh, här. En på ja, från varje sida här kan man säga då i de här två hålen här uppe. Så för en från varje håll här så blir det kanon. Ja, och nu till frågan då. Oh. Vad ska vi göra med den här motorn? Ja, Det återstår ju fortfarande lite småplock på den för att få den helt på rull. Det är förgasare, det är kol, topp och cylinder, det är templatta och svänghjul. Och utgående drev här också en bottenplugg. Och sen missade jag här, så ser jag. Men det kan man lösa i efterhand. Det ska sitta här uppe på en liten gummiplupp med ett hål i som är för att få ner bensinslangen. Men det man bara gör är att man lägger den gummiplattan i lite varmt vatten bara. Tar man lite multispärr så bara trycker man dit den efteråt. Det funkar fint. Men jag tänker så här att vi slänger upp motorn här på, på hyllan nu så får den stå ett tag och eh, marineras här. Och sen var det ju så att när jag köpte det här K50 paketet om man säger så utav Karsten. Så var det ju delar till Ja, och halv K50 ungefär. Så jag har ju ram och sving och framgaffel och allt sånt. För du sätta ihop en moppe till. Och det är klart att då kommer ju den här eh, motorn väl eh, till användning. Men eh, ja, vi får se om ork och eh, tid finns när jag är klar här med eh, den andra eh, guldklimpen här. Yes. Det här det får avsluta serien kring sammansättning utav den här goa K50-motorn. Det har varit ett riktigt nöje att få jobba med den. Och ingenjörskonsten och kvaliteten, ja den är ju, den är ju top notch alltså. det, är ju, det är ju så fin passform och, och tolerans på de här motorerna. De är riktigt, riktigt fina. Och det här är första gången som jag gör det här så att Ja, jag har ju bara gått på egentligen egen känsla och, och erfarenhet från andra motorer vad gäller moment och, och sådana här grejer. Jag har fumlat på ett och annat ord kanske här på vad, vad någonting heter. Då har jag försökt att rätta det i texten. Men ja. Har du haft nytta av det här och tyckte att det var intressant så ger mig jättegärna en tumme upp. Kommentarer, tankar egna erfarenheter om de här motorerna eller om eftermarknadsdelar. För den delen delar det mer än gärna här nedan. Men tills nästa gång och tills vi har ett nytt objekt att fixa och trixa med så säger jag stort tack för att du har tittat. Och tills nästa gång. Ha det riktigt gött nu. Ha det bra. Hej.